32-23. Jag ser en rektangel har två hörn på x-axeln, som ni ser här kanske. Och två hörn på kurvan y är lika med 12 minus x och 72 i första och andra kvadranten. Bestäm det största värde som rektangelarean kan ana. Jag har gjort det med min miniräknare som skulle se ut så här. Draw. Som ni ser exakt lika. Så att jag kan rita så gör det jag så här. Så om vi tar bara en rektangel nu då. Här. Så. Och här är det. X. Och vad blir det? Den här är 12 minus x upphöjt till 2. Och det är samma höjden där. Men här, längden här, basen, är det 2x. Så arean, vi kallar den rektangel igen då. Då blir det basen multiplicerar med 12 minus x upphöjt till 2. Multiplicerar vi in så har vi 24x, så tar jag med 2x upphöjt till 3. För att få veta maximi eller minimi, vi har maximi egentligen här, så får vi här får vi r prim, så har vi 24, så tar jag med 6x upphöjt till 2. Så har vi 6x upphöjt till 2, så tar vi 24 är lika med 0. 6x upphöjt till 2 är lika med 24 om vi adderar båda led. Men 24 så den här blir 0. Den här blir 0, så har vi 24. Det vi där med 6 så har vi x upphöjt till 4. X upphöjt till 2 är lika med 4. Tar vi rutan ur så har vi x är lika med positiv negativ 4. De x som vi behöver. Då så har vi två ska det vara. Okej, då tar vi då, vi testar x och sen r prim, sen r. Då har vi negativ 2 och 2. Så vi testar kanske det är 0. Vi testar r prim av 0. Här är vår r prim. Då har vi större än 0. Så det här är plus. R prim 3 till exempel. Så har vi 24. Så drar vi 6 multiplicerar med 9. Då är det mindre än 0. Så har vi plus en minus här. Negativ där. Så har vi så. Så. Så vi är bara intresserade med det positiva värdet då. Så här är vår max. Så x är 2. Så basen måste vara 4. Så vår största nu då är r är lika med 4, alltså basen, och det blir med höjden måste vara 12 minus 4 är 8. Då har vi 32 area enheter. Är det största.